شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ዝንጎንጎ ንመዓልትና ዝጸብቕ ዝበለጸ ቃል ንቃፈለሉ ንዝበለጸ መዓልት ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ናይ Och det här är programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ስለዚህ ንጎንጎ እንዳኣተኹም ተካፈሉ Så ta del av det här varje morgon. ሎምን ንካፈሉ ቃል ዘይውድቕ መሰረት ዝብል እዩ Och dagens ord är en grund som inte får dig på fall. ብዝበለጸ ትምህርትታትና ክትከታተሉ ትደሊ ድማ ኣብ ቀዳምን ዓርብን ዘሎ ፕሮግራም ቸርች መጽኦም ተካፈሉ ይኹም Och för er som vill ta del av hela programmet församlingen som vi förbereder då är ni välkomna att ta del av på fredagar och lördagar. ዓርቢ ኩሉ ጊዜ ናይ መንእስያት ጥራሕ ናይ ስልጠና ፕሮግራም ኣለና Varje fredag så har vi utrustning tid för ungdomar, ungdomsmöten. ብስፔንስካን ብትግርኛን ኣለና Det är på svenska och på tigrinja. ስለዚህ ኩልኩም መንእስያት ኣብ ስቶክሆልም ዘለኹም ጆይን ግቡርና Så för alla er som befinner er i Stockholm, alla ungdomar, ni är välkomna att ta del av det. ኦኬ ሎማዓንቲ ንካፈሉ ቃል ዘይውድቕ መሰረት ዝብል እዩ Och dagens ord det är en grund som inte får dig på fall. ሪኢኹም ገለገለ ገዛውቲ ፓላሶታት ንነዊሕ ዓመት ዝጸንሑ ኣለዉ Ibland när ni kollar på byggnader så finns det höga byggnader som varar för lång tid. ገለ ድማ በቃ ዘገርም ተሰሪሖም ዳወድኩሞም ከይጸንሑ ዝወድቁ ኣለዉ Sen finns det vissa som ni ser, wow, det här är utmärkt byggnader men som inte håller länge. ዝኾነ ነገር ከጋጥም ከሎ መንቀጥቀጥ ለተፈላይ ነገር ገሊኦም ክጸንሑ ይኽእሉ እዮም ገሊኦም ግን ክጸንሑ ይክእሉን እዮም Vissa när det skakar om något på golvet eller marken att de inte kan klara av det och vissa klarar av det. እቶም ፓላሶታት ምጽንዖም ዝውሰን ብንላዕሊ ዝኸይድ ዕቤቶም ኣይኮነን Det som avgör att om byggnaden kommer klara sig eller inte, det är inte hur lång den är. በቲ ንዕኦም ሒዝዎም ዘሎ ዘይርአ ናይ ታሕቲ መሰረቶም እዩ Det som avgör det är deras grund, det som inte syns, som är där nere. ልክዕ ናይ ሰብ ህይወት ድማ በቲ ረጊጹሉ ዘሎ ዘይርአ መሰረት ብኡ ዝውሰን ክሳዕ ክንደይቲ ዝገብሮ ዘሎ ነገር ክጸንዕ Och det är exakt samma sak när det kommer till människor. Det som kommer avgöra hur långt du kommer hålla ut, hur länge du kommer kunna gå, det är det grund som du står på som inte är synligt. ንኣብነት ሉቃስ 6:24 Så om du går till Lukas evangeliet kapitel 6, vers 47. ከምዚ ይብል እቲ ናባይ ዝመጽእን ንቃለይ ሰሚዑ ዝገብሮን ዘበለ ኩሉ ንመን ከም ዝመስልሲ ንዑ ኸርኤኩም ኢልዎ Och det står så i vers 47. Den som kommer till mig och hör mina ord och handlar efter dem, vem han är lik, det ska jag visa er. ርዩ ኢየሱስ ክርስቶስ ናባይ ዝመጽእ ኢሉ ቀጺሉ ግን እንታይ ኢሉ ንቃለይ ሰሚዑ ዝገብር ካ ኢሉ Och här ser vi vad Jesus säger. Han säger den som kommer till mig, men och sen efter säger han och den som hör mina ord. ህይወቱ ንመን ከም ዝመስልሲ ንዑ ኸርኤኩም ኢሉ Och sen sa han, kom jag ska visa er vem han kommer likna, vem hans liv liknar. ናብ ክርስቶስ ምምጻእኩም ሓደ ነገር እዩ Att komma till Kristus är en sak. ንኹሉ ነገራትኩም ግን ከም ቃሉ መሰረት ጌርኩም ትገብርዎ ዲኹም ግን ካልኣይ ነገር እዩ Men hur ni använder av hans ord och använder era liv, det är en annan fråga. ሓዳርኩም Er äktenskap, ኣገልግሎትኩም er tjänst, ቁጠባኹም er ekonomi. መሰረት ናቱ እንታይ እዩ Vad är grunden för det? ብኸመይ ዓይነት መንገዲ ተካይድዎ På vilket sätt är det att ni får det att funka ihop? ትኽተልዎ ስርዓት ናይ ቃል ኣምላኽ ኣሎ ዶ የለን Finns det principer ni använder er av Guds ord i det förhållandet? ገለገለ ክርስቲያናት ናብ ጎይታ መጽኦም እዮም ግን በቲ ናይ ዓለም ሲስተም እዮም ንኹሉ ነገሮም ዘካይዱ Det finns många kristna som har kommit till Kristus, men hur de får sitt förhållande att gå till det genom det världsliga systemet. ርአዩ እቶም ናባይ መጽኦም ብቓለይ መሰረት ንነገራት ዘካይዱስ ህይወቶም ንመን ከም ዝመስል ንዑ ኸርኤኩም እዩ ዝብል ዘሎ Och Jesus säger så här, de som kommer till mig och hör mina ord, handla efter dem. Jag ska visa er vem den liknar. ከምዚ ኢልዎ ቤቱ ክሰርሕ ከሎ ኢሉ ብ48 Och sen läser vi i vers 48 står det så här. ኣዕሚቑ ዝኳዓተን መሰረቱውን ኣብ ከውሒ ዝሰረተን ሰብኣይ እዩ ዝመስል ደምሳሲ ውሕጅ ምስ መጸ ነቲ ውሕጅ ነታ ቤት ደፋኣ ኣብ ውሕጅ ስለ እተሰረተት ከዓ መነቕነቓ ሰኣነ Och det står så här, han är lik en man som han bygger ett hus, gräver djupt och lägger grunden på berg. När floden svämmar över vräker sig vattnet mot huset men förmår inte rubba det eftersom det är väl byggt. ሪኢኹም እቶም ንቓለይ ዝገብሩስ ቤቶም ኣዕሚቖም ኣብ ከውሒ ኩዒቶም ከም ዝሰረቱ ብልሕታት ጥበበኛታት ኣሰብኦት እዮም ንመስሉ ኢልዎም Han säger, de som hör mina ord handla efter dem. Det är sådana som bygger sina hus på bergen och går neråt djupt och bygger fästningen på bra sätt.
شعو نتابيت دما دمساس وحج مسمتة نفاس مسمتة نتابيت يدف عن خدم سسايل موغن من نقناقا سانيل. Och sen står det när floden svämmar över vräker sig vattnet mot huset men förmår inte rubba det eftersom det är välbyggt. ምክንያቱ ርግጸኛታት ኩኑ ብሩኻት ብዝተፈላለየ መንገዲ ጸላኢ ክድምስስ ናትኩም ነገር ኢሉ ንፋሳት ምስዳዱ ይተርፎን እዩ Så var helt övertygade mina syskon att fienden finns och om han vill förstöra era saker han skickar saker, vind och prövning emot era liv. ግን ሽዑ ንፋስ ምስ መጸ ናምናትኩም ነገር ብኢኮኖሚ ክኾን ክእል ብሓዳር ክኾን ክእል ብጥዕና ክኾን ክእል ብዝተፈላለየ መንገዲ እቲ ንፋስ ምስ መጸስ ንዓኹም ከነቓንቐኩም ዲ ኣይከነቓንቐኩምን እዩ ዝውሰን ብኣካይዳኹም Så och var medvetna att fienden kan skicka vind som blåser mot er. Det kan vara i förhållandet, er äktenskap, i ekonomi, er hälsa. Men när det blåser mot er, hur ni kommer regera, om ni kommer stå eller inte, det är hur ni har använt er av ordet. ኣብ ቃሉ ደው ዝበልኩም ሰባት እንትኾንኩም እታ ኣኪቲ መዓልቲ ምስ መጸት ተዓዊትኩም ላይ ኢኹም ደው ትብሉ Så om du är en person som står fast i ordet, ni kommer kunna klara er på den onda dagen och resa sig upp i de omständigheter. ምክንያቱ ጽቡቕ መሰረት ኣለኩም Och det är för att ni har en bra grund. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ኤፌሶን 6:13 Därför i Efesierbrevet kapitel 6 vers 13. ስለዚህ በታ ኣኪቲ መዓልቲ ኢሉ በታ ኣኪቲ መዓልቲ مقام من تخدكولو كل مس أسلتكم من دو كتبلس بزولو أصوار أملا خالعلو له. Och det står så här, ta därför på er Guds rustning så att ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Eta akid ma allt مسمات أتشعر مقام كتقولو. För att ni ska kunna klara er stå upprättade på den onda dagen. شعور ما مسأسلتكم سدوم بالك كألكم. För att ni ska kunna stå fast efter ni har gått vidare från de prövningarna. أقدمكم جبرت على أملاككم صحيح بلنا رلو. Guds ord säger till oss att var personer som är görare av Guds ord. Ekonomikum مسرة تايو. Vad är er grund när det kommer till er ekonomi? جل سبات 10 مخفى لا يفوتونيهم. Vissa tycker inte om betala sin tionde. ግን بخلا الزراربا مسرت ناتهم إقونما أبحما أبوتا قبرو الله مالتي. På andra ord, det de gör grunden av sitt ekonomi, det är att de tar det på ett fallen plats, på ett fel plats. شعوب بزخونا عينت من قدنا بإقونوميهم نفاس كما تسخلوا تتأمينهم نزلوا برسرا حتى نعدوا كبلوا ما يكلني. Och då när det blåser mot deras ekonomi, det de har förlitat sig på sina arbeten, det kommer inte kunna få dem att stå på den onda dagen. مخنياتو اتناتهم إقونومي مستسميا وأسرار حاجة تحزون. Och det är för att de har inte fått sin ekonomi att gå ihop med det himmelska system och principer. أب كل نجاراتكم تجبروا زبالة نايك على أملاخ مسرت كم زهلوا أكبروا. Så i allt det ni gör i era liv, låt det ha principer som är av Gud, som är grunder som kommer från Guds ord. كم تا أب حوت أستسرتت بيت الله خطبل تاني نفاس مسمت دمسة سايكت كونن يخم مالتي. Så det betyder då blir ni inte så som de här husen som är byggt på sanden, som ser att jag finns men helt plötsligt när det blåser så vräker den sönder. سلازي تشيك جبروا كيدهم. Så checka och kolla din situation. أنت داك على أملاخ أو زخونة دي كوين قلتفكم كيرو. Så om det inte är något som har Guds ord i sig i era förhållanden där ni går igenom, så se till att checka och ändra det. تأما منكم دو تبللو مسرت نايك على حسو. Ha ett ord som får er att stå fasta. سلازم سايكم زلكم تسليم. Så be med mig så här. أملاخين هيوتي مسرت زخون نايك ألكا برهان سلازهاب كاني يمسكنك كارلو. Min Herre, eftersom du har gett mig ditt ord som får bli grunden för mitt liv, jag tackar dig för det. كل زجبرو زبلة كم كألكا سلازجبرو. Allt som jag gör, eftersom jag gör det efter dina ord. ناتي نجر فتسيمو سلازي ودق يمسكنك كارلو. Och jag tackar dig av den anledningen att mina saker kan inte falla och gå omkull. هيوتي كل جيزي كاب كبري ناب كبري ترايو زلوت. Och eftersom mitt liv kommer gå från härlighet till härlighet endast av det. آمين. Amen. نسكن بلوساتن كبراتن يخم. Ni är värdefulla och segrare.